vaktar sitt hem mot en röd, varm och tung aftonsol såg jag en beväpnad varelse skynda sig genom skogen för att vakta sitt hem. Och plötsligt slutade hon att springa. Och bakom ett annat trasigt fönster i ett annat hus visade sig ett ansikte några sekunder. Hon var framme och såg då ben bakom ett fönster transportera en tung kropp uppför en trappa. Allt som fanns kvar av det huset. Och bakom ett annat trasigt fönster i ett annat hus visade sig ett ansikte några sekunder. Som stora händer låg kläder i en hög på gårdsasfalten. Myran såg inte mig och behövde aldrig använda sitt vapen. Myrsyra. Tack för att ni lyssnar på mina dikter. Jag heter Halldor Paulsson.